Det är tidigt 80-tal. Sverige har så många stjärnor i tennis att de kan bilda ett helt fotbollslag. Mats Wilander, Stefan Edberg, Jocke Nyström, Anders Järryd, Kent Karlsson, bröderna Simonsson med flera, med flera. Och där nere så har vi skåningen Henke Sundström. Ja, världen kämpar med att lära sig alla dessa nya svenska namn. Henke är 20 år, rankad 7 i världen, omsvärmad i Wimbledon. Han berättar gärna om hur allt började och han vann Kalle Anka 1979. Har du väntat där, Henrik? Nej, kan inte säga. Han är ju rankad för mig på Sverigelistan, så en liten sensation var det väl. Fyra år efter segern i Båstad bor Henke Sundström i London och njuter av att ha alla tv-program. I Sverige finns bara 2 kanaler. Så mycket har hänt. Men han minns fortfarande Kalle Anka. Jag tyckte den segern är nästan den roligaste segern hittills. Även när jag var min första stora Grand Prix-tävling så skulle jag tro nog att Kalle Anka-segern var nog en roligare på den tiden. Du har valt yrke nu? Ja, det har jag gjort. Är det ett klokt val? Ja, det hoppas jag. Jag har hela tiden gått framåt och är fortfarande i min utveckling. Ditt mål är förstås det vi ska. Ja, det är någonting som man givetvis ser fram emot om man skulle bli uttagen. Davis Cup-final 1984. Mats Wilander har just slagit Jimmy Connors. Nu världsettan John McEnroe mot den unge Henrik Sundström. Sundström ledde Sverige till den andra Davis Cup-segern genom tiderna. Det var stort när det hände, men nog ännu större idag när en liknande framgång verkar så oändligt långt borta.